If you have a pre-existing condition, heart disease, diabetes, breast cancer, they're coming for you. If you love someone who has a pre-existing condition, they're coming for you. If you are under the age of 26 on your parents' coverage, they're coming for you. Om du har tagit bolån för att kunna köpa dig ett hem, då är det dig de är ute efter. Använder du ROT eller RUT-tjänster, då är det dig de är ute efter. Om du är en egenföretagare eller driver ett familjeföretag, då är det dig de är ute efter. Det är nog väldigt osannolikt att det är av en händelse. Det är väldigt likt. Men sen så kan det ju vara så här att, alltså jag kan tänka mig att många människor som skriver musik kan vakna upp och bara skriva någonting bra, men de hörde det för länge sedan, så de kan bli inspirerade omedvetet av det. Det behöver inte vara en medveten stöld. Det är nog min enda så här beklagan över det, att det låter för mycket som ett tal. Mm. Och det ska inte låta som ett tal. Det ska låta som någonting hon säger till svenska folket från hjärtat.